Varför gör du det du gör? Varför idrottar du i den förening du idrottar i? Varför är du den ledaren du är? Varför går du till jobbet varje dag? Vad är ditt varför? Existentiella frågor vi vardagligen kanske inte ställer oss, men som är mer viktiga att reflektera kring än vad vi tror. The Golden Circle är en modell som bygger på tre principer som ska förklara och guida oss som individer eller organisationer i strävan efter syften och sammanhang. Ambitionen är att hitta just vårt egna varför och ge oss riktning i vår vardag. Principerna är enkla att förstå, men kan vara desto mer kluriga att tillämpa. Och den första principen börjar med att utforska varför du själv gör det du gör. Vad brinner du för? Vilka kärnvärden driver dig? Vad bottnar dina mänskliga värderingar i? Och vad har egentligen format dig till den du är idag? När du identifierat de här så spelar vi in nästa två principer. Det vill säga hur du uppnår ditt varför och vad du gör för att uppnå ditt varför. Mitt egna varför bottnar i mitt djupa intresse för idrotten och kan härledas hela vägen till mina första steg ut på en fotbollsplan eller in i en idrottshall. Sen dess har varje idrottslig steg bidragit till min utveckling, både som atlet men framförallt som individ. De här värdena idag är vägledande för mig i min mission att skapa en öppen, välkomnande, välmående och hållbar idrott där barn och ungdomar upplever och skapar sina kärnminnen för livet. Så, vad är ditt varför?